Idag ska vi visa hur man gör ett friluftskök på en begränsad budget. Vi ska använda ett bestickställ från IKEA nämligen. De förändringar vi vill göra på den här är dels höja upp den lite från marken och vi vill bygga små stöd in då kastrullen vi ska använda inte är tillräckligt stor för att kunna stå ovanpå. Har ni en så stor kastrull så behöver ni inte bygga de här små benen in alltså. Men ni kommer ändå vilja höja upp den en bit från marken. Dels för att inte skada det ni eldar på och dels för att det blir bättre luftflöde in till elden. För att göra det här så har vi en gängstång, en väldans massa muttrar, en universalnyckel, en bultsax och 2 skiftnycklar. Det vi börjar med är att klippa upp den här gängstången i små kortare bitar. Jag tänkte runt en 4 cm kan vara bra för att göra ben till den här. Ni kan självklart göra det här med en vanlig bågfil också. Nu ska ni ta en mutter till varje liten gängstång och så skruvar ni på den precis så att muttern fylls av gängstången. Nästa steg är att vi ska fästa de här i botten på bestickstället. Som ni ser här så har vi en kvadrat med hål. Då vill vi då ha ett ben i varje hörn på den här kvadraten. Så vi trär igenom den här och så gängar vi på muttern hela vägen in till botten och drar åt med skiftnycklarna. Nu har vi alla benen på plats och som ni ser så är den här egentligen redo att användas i det här utförandet om man har en kastrull som kan stå ovanpå. Men det kan inte den här. Så därför så ska vi bygga som en liten hylla för den att stå där i. Och då ska vi återigen använda vår gängstång. De bitar vi behöver nu är ungefär hälften så korta. Vi kommer göra dem ungefär 2 cm vardera. Fördelen att använda en bågfil istället för en bultsax som vi gör är att ytan på gängstången blir plan. Oj. Ytan som blir på våra, den blir lite taggig och vass och man kanske får fila ner med lite sandpapper eller en fil om man vill. Så, då ska vi skruva dit de här. Nu är det dags att sätta de här på plats. Så lätt är det att göra ett friluftskök av IKEAs bestickställ. Man får ju självklart anpassa den här efter sin egen utrustning. Som vi sa, vissa kanske inte ens behöver den här lilla hyllan för kokkärlet. Andra behöver den. Och om man inte behöver den så kanske man har tur nog att kokkärlet får plats i den här. Att de packar i varandra helt enkelt. Då sparar man mycket utrymme. Den här är även riktigt bra att köra pellets i. Då blir det väldigt, väldigt varmt och det brinner länge. Det är utmärkt i jägarkojan och liknande. Vi ska visa hur ni kan ta den här ett steg till i utvecklingen. Genom att klippa upp ett litet fönster eller vad man kan säga, en liten lucka som vi kan mata med bränsle medan vi har kvar kokkärlet ovanpå. Så, då behöver ni en plåtsax. Vi kommer gå bort till garaget och klippa det här för det kommer bli en massa små metallbitar som vi inte vill ha i gräsmattan. Då har ni sett
hur oförskämt enkelt det är att bygga ett vedkök för friluftslivet med enkla medel helt enkelt. Varken de ekonomiska medlen eller arbetsbördan har varit särskilt stor. Och ni har här ett ganska kompetent litet kök att ta med ut i skogen och elda kottar och pinnar och sånt där i. Ta gärna en fil och runda av de här kanterna lite. Både på det här lilla fönstret och på de avkapade gängtapparna här. För de kan vara lite vassa så att ni inte skadar er ute i skogen. Det är inget vidare. Tack för att ni tittade och glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Följ oss på Facebook och Instagram.